Nu står jag här igen. Observerar himlen och molnen. Alltså det är ju så himla fin solnedgång ikväll. Och så en magisk dag alltså igen. Ännu en dag till. Med massa underbara överraskningar. Se hur jag ser ut idag då. Jag har inte duschat på, jag vet inte hur länge. Och det var det som var min plan nu när jag skulle komma upp till den här fina platsen. Jag är ju på 1000 meters höjd nu. Står här borta på en skylt. Och det finns en jättefin sjö här i närheten som jag skulle... Jag skulle bada där och bara njuta av naturen, men jag har inte kommit hit än. Jag har kommit massa saker emellan och så att får se om det blir imorgon. Jag tror jag ska åka vidare istället, bada i någon annan sjö faktiskt. Så roligt. Under tiden så tittar jag på det här. Ja, det var riktigt, alltså de här strålarna var liksom, ja, de var ju nästan borta nu, de var extremt nyss. Och igår så var det ju, då var det ju storm här. Det var ju lite storm här tidigare också, det blixtrade till. Men igår, då var det, alltså hundratals med blixtar. Ja, men under 2 timmars tid liksom blixtra hur mycket som helst. Så ja, då var det mäktigt att stå här och titta och filma. Så jag tror att det blir sista kvällen på den här platsen nu. Helt fantastiskt alltså. Bara tack för att jag fick den upplevelsen här alltså.